enda som de kan användas till, det är växtförädlarna som använder dem för att få nya potatissorter. Men alltså en sån här potatis som bara är grön i ena sidan, ena ändan, den kan man skära av det gröna. Och koka den på, på vanligt sätt i övrigt sen, för det är inte farligt. Men koka inte det gröna som sagt. Men det här med att det blir så många potatisar, du hade med det här ögat som du visade på i början. Ja, det kan man säga också. Men under ett rejält potatisstånd kan det bli 20 riktiga potatisknölar. Det beror ju lite på hur pass fin jord man har och sånt där. Men det är potatisens sätt att föröka sig. Potatisen växte vild i Sydamerika uppe i bergen där. Och den bildade naturligtvis såna här frukter eller bär. Men det är lite osäkert sätt att föröka sig på. Så därför har den utbildat knölar också. Och de här knölarna, de övervintrar under jord. Där blir de inte frusna så ofta i varje fall, om det inte blir allt för kallt. Och sen kommer det från varje knöl upp en ny planta, eller flera nya plantor till och med. Och det är potatisens sätt att överleva vintern, att bilda knölar. Knölen är egentligen en stamdel. Och alla de här knölarna som nu finns i den här, det är nog säkert uppåt 20 stycken. Det är bara delar av en och samma planta allesammans.